Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi öppna ytterligare en adventskalender. Och det här är väldigt, väldigt, väldigt franskt. Och det finns inte en chans i helvetet att jag kan uttala det här utan att provocera någon. Men det här är Compagnie de Provence. Du vet så. Och det här är Let It Glow. Och det här är, oh, på baksidan står det vad det är i. Jag håller på att titta. Det här är för mig en helt nytt märke och en helt ny adventskalender. Men jag tyckte att den var så gullig så jag tänkte att jag köper den. Den fanns på Lyko för 999 och jag tänkte, ah, what the fuck, let's open it. Så jag har ingen aning om vad det här är. Jag tror, alltså jag får bara feeling att det här är mer typ kroppsprodukter än typ smink eller så. Men nu har jag också hicka. Herregud, men jag kan också ha jättefel. Så jag vet faktiskt inte. Och om du är lika clueless som jag är, hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Jag heter Margareta. Om du inte vet vem jag är vid det här laget, where have you been girl or boy, eller vad du nu identifierar som. Jag öppnar jättemycket adventskalender vid den här tidpunkten på året. Över 100 stycken för att du ska kunna ta bra beslut med dina hårt ihoptjänade pengar. Resten av året så gör jag skönhetskontor, vloggar, resevloggar, livear. Vi har fett roligt här. Och jag skulle bli jätteglad om du ville trycka på prenumerationsknappen och stanna kvar här på min YouTube-kanal. Men om du inte vill det, that's fine, men nu tittar vi på den här kalendern och fokuserar på det. Och vi öppnar den här, jag har aldrig sett märket innan. Det här är helt nytt för mig så jag antagligen inte ett jävla dritt att säga. Men nu ska jag öppna den ändå. Jag har min lilla spatel. Jag tar luckan, oj oj oj, jag tar luckan med mätt. Ja, vi börjar med kroppsvård i alla fall. Så jag, åh, det är plast på insidan. Det brukar vara kvitto på billig kalender. Det här är från märket då. Och det är deras Nourishing Shower Oil. Jag vet vad den doftar. Åh, den luktar jättegott. Shea står att den är. Allt är made in France och allt bara står på franska. Vad det kliar under min tutte, hörni. Det är värmespott nummer ett, alltså. Tuttvärme. Men Nourishing Shower Oil, den är hella liten. Och alla luktar sig hella små ut. Och ja, ni får säga vad ni vill om 999 kronor, hörni. Det är fan mycket pengar, alltså. Tvåa. I lucka nummer två så har vi en Ultra Hydrating Hand Cream. Så det här är alltså en hand cream. Fett snygg förpackning. Älskar. Och 30 ml är ganska schysst att ha i handväskan också. Luktar fräscht och gott. Made in France. It's smoothie, silky texture is rapidly absorbed and leaves behind a sheer velvety finish. Okej. Velvety finish. Älskar handkrämer. Vi har fått så jävla lite handkrämer i år så jag tar alla jag kan få. Lucka nummer tre. I lucka nummer tre så har vi en kräm sorbet. Kräm. Kräm sorbet kräm. Och det här tror jag, det är en 15 ml. Jag tror att det här är till ansiktet. Ja, moisturizing face cream. Undvik kontakt med ögonen. Ja, det är en dagkräm, hörni. Jag önskar att jag hade någonting mer att ge er, men jag har inte en fucking aning om vad det här är. Burbing, burbing. Ja, jag har fått så många kalendrar nu att mina fax har slutat. De har tagit slut, mina fax begriv alltså. I lucka nummer fyra så har jag Savon Liquid Marseille Extra Pure Mediterranean. Men vad är du för något? Snälla de här minitexterna, alltså jag svär. Flytande tvål. Och fy fan vad äckligt. Jättekryddigt. På ett dåligt sätt. Nej tack. Nej tack. Pass. Här uppe ligger luppan nummer fem. Oj. Lip Balm. Vi har fått en fullstorlek Lip Balm. Med 8% chia. Jag vill veta vad du doftar. Jag älskar att få läppbalsam också nu. Alla kalendrar har varit så jävla snåla på handkräm och på läppbalsam, så jag har inte kunnat, vanligtvis så köper inte jag en enda handkräm eller en enda läppbalsam under hela året. För julkalendrarna brukar kitta mig, men de har varit så fucking snåla i år. Åh, oh, den här luktar också vanilj. Mmm, och chia såklart. Okej, okay, it's staying with me.
älskar läppbalsam. And I'm so very dry. Very dry. Six. Where are you, number six? Oui, oui. Vad heter det? Sex på franska. Inte sex, utan siffran nummer sex. I siffran nummer sex så har vi parfym. Parfymtvål har vi. Scented soap, orange blossom. Ni vet ju vad jag tycker generellt om den här luktar som Rituals, den gula eller orangea Rituals kalendern. Och ni vet ju vad jag tycker om det. Hårtvål också. I don't know, man. That's not my favorite. Luckan borta, han är här i hörnet. Här har vi köpt Shampooing Extra Pure Shampoo. Oliver. Olive Wood. Snacka om högt och lågt på den här doftskalan alltså. Jävlar gott den luktar. Verkligen olivträd liksom. Jag har varit på en olivplantage liksom, eller man ska säga, i Spanien. Och så här doftar det där. Jättegod. 40 ml shampoo. Jag gillar det. Låt oss ha lite balsam också. Det kanske kommer nästa då. 8. Nej, i nästa så är det en till handkräm. Det ser ut som en tandkräm, men det är en handkräm med figg. Okej, jag måste ta bort plomberingen. Jag är konstigt att jag har plombering på en del saker. Gud! Konstigt med plombering på en del saker. Och inte på några andra. Och den luktar så gott. Allt det här luktar, alla dofter är inte superstarka och väldigt fräscha. Inte syntetiska utan väldigt liksom true to scent. Och den här luktar verkligen som figg. Jättekonstigt med locket. Det är en tandborstskruvkork. 9. Den är här. 2 i frågetecken. Soap. Scented soap mint tea. Den luktar jättegott. Luktar precis som att du sniffar på en mint tepåse. Jag tycker verkligen att de har, alltså doften som de säger att de är verkligen precis vad det är. Hårtvål igen dock. Jag vet inte hur många av oss som vill ha så mycket hårtvål. Alltså jag gillar hårtvål. Det är bara det att så här, det här är en adventskalender liksom. Inte en tvättar du händerna tillräckligt kalender. 10. I 10:an så har vi ett body balm. Ultra nourishing och fairly traded shea butter with body balm that is smooth and creamy. Nu ska jag avgöra. Body balm. Är du fet nog eller? Jag älskar ju balms. Okej, du är fet nog. Okej, den här ska ingenstans. Kolla. Kolla vad tjock den är konsistensen. Jag ska bara dra upp lite. Jag gör på mina överarmar. Den luktar så gott. Du vet, jag älskar shea. Alltså jag gör det och det är så jävla boss ass bitch för huden. Doftar också absolut ljuvligt. Den här ska jag smörja in mig från fucking topp till tå när jag går och lägger mig idag, hörni. Asså. My goodness. Snacka om högt och lågt den här kalendern. Jag älskar det. Jag hatar det. Jag älskar det. Jag hatar det. Det kanske bara är mitt humör idag. Lucka nummer 11. Shower gel, invigorating shower gel. What the fuck doftar du liksom? Svär, alltså jag kan inte läsa den här små texten. Till nästa års adventskalender hörni så får vi ju, i år har jag fixat ett bord, till nästa år så fixar vi glasögon. Eller ett förstoringsglas. Luktar röv i alla fall. Det kanske står på något annat språk vad det doftar, men det luktar röv. 12 har vi här uppe. Vad har vi här då? Conditioner, okej. Vi har fått precis i samma, extra purr. Alltså man säger inte så, P-U-R. Extra, allt jag tänker på är purr, som alla influencers håller på med. Purr, purr. Jag fattar ingenting. Jag är alldeles för gammal för att purra med dem. Förstår ni? Jag tänker bara på katter när de säger så. Det kanske är det du kommer ifrån, att de är kattiga. Alltså det är ju något bra eller? Ja, skitsamma, never mind. Nu. Jag svävar ifrån nu. Men balsam. Det märks att vi har öppnat några hundra miljarder kalendrar. För nu börjar det spåra ur helt här. Luckan nummer 12. Och en till tvål eller? Extra pur.
Vervain, det gillar ju jag. Ni vet, jag brukar prata om när jag pratar L'Occitane och så. Det är ju jävligt gott. Och det är citrus för mig, vervain. Men det doftar som citrongräs. Den typen av citrus, och inte om du skär isär en citron. Förstår ni vad jag menar? Det luktar så himla gott. Okej, lucka nummer 14. I 14 så har vi en silky cream. Organic shea. Är det för facet eller? Face cream. Okej, så den första face creamen vi fick, det är en lite mer gel moisturizing. Och den här nu som vi fick nu är en lite fetare, rikare kräm till ansiktet. Alltså lite mer för mig. Gud, jag är besatt av den här kroppskrämen. Åh, jag undrar om det här märket finns i fullstorlek på Lyko också. Eller om det här bara är en kalender de har tagit in. Oavsett, så vill jag köpa kroppskrämen. Här har vi till tandkräm. Handkräm menar jag. Inte tandkräm, men det ser ut som en tandkräm. Och det här är Wild Rose. Doftar inte ett skit, jag kan inte plombera upp mer nu. Jag har pillat på halva den här kalendern. One more hand cream, så att säga. 16. I 16 så har vi en ansiktstvål, tror jag. En exfoliating soap. Som jag då tror är till... Nej, det är också... Nej, nej. Det är för händerna och kroppen. Mm, det luktar också röv. Det är min enda beskrivning på saker när jag tycker saker luktar illa. Röv, eller grönt. Nej, det är bra. Pass. Var har jag lagt min lilla spatel nu då? 17 var bredvid. Åh, en liten till. Tvål! Akta så att det inte... akta så att det inte... Överraskar oss för mycket. Rose, Wild Rose. Den här matchade då handkrämen. Ja, ni vet ju vad jag tyckte om tvålen nyss. Det har inte ändrats skitmycket på 4 luckor typ, om jag ska vara completely honest. Tvål, jävlar vad jag ska vara ren hörni. Hydrating liquid soap. Med alldeles för lite alldeles för liten text för att jag ska kunna avgöra vad fan det luktar. Eller vad det står att det ska lukta. Det luktar ingenting. Det luktar två, det luktar nytvättat liksom. Förstår ni vad jag menar? Bara basic AF och det är gött. Är det här samma eller? Nej. Det är det inte. Algae velours. De har så konstiga val. Lägg av. Vad fan är 19 då? Det roliga med att jag öppnat så här mycket adventskalendrar på en månad är att ni kan se min cykel hela månaden. Det är så här, ibland är jag jätteglad, ibland har jag absolut inget tålamod, ibland är jag jättearg. Ni bara ser hela min cykel. Fleur de Coton. Det här är alltså en... Ja, det här är det godaste jag vet i hela mitt liv på kroppsgrejer alltså. Okej, vanilj vet ni är min favorit, men det här doftar alltså nytvättat. Jag har ett ljus igång i mitt vardagsrum just nu. Från något sånt här jättepopulärt. Vad heter det? Junkie Candles. Och den heter Fluffy Towels. Också köpt på Lyko för övrigt. Den som jag köpt den här på Lyko. Och den luktar så jävla fräscht. Och det luktar den här också. Ni vet, nybäddat bara. Utan massa äckliga sköljmedel. Du vet. Bara nytvättat. I love that. 20. All my fucks are done. Lavendel Nourishing och Relaxing Hand Balm. Den här kommer jag inte gilla. Jag gillar inte lavendel. Det finns... Om lavendel är en not i en blandad doft, that's fine. Men lavendel på egen hand, jag dör. Jag gillar inte det. 21. Här minsta lilla flaskis. Ultra Nourishing Dry Oil för face, body och hair. Luktar väl gott. Luktar inte röv, men luktar inte heller vanilj. 22. Tvåa. Handcream. Jävlar vad med handkräm det är den här. Det här är deras Ultra Nourishing Handcream med shea.
Så den här kommer ju stanna. Jag kan inte spara alla de här handkrämerna. Tänk om de är dåliga, så jag har sparat alla. Men det här är med chia. Så den kommer ju få stanna, kan man ju säga. Med tanke på vad jag... Åh, det luktar så gott just nu. Och jag känner mig så mjuk här. Okej, okay, I like that. Vad har du för nummer då? 22. Aggressiv då. Vi har också fått en sleeping mask. En nattmask alltså. Det är det minsta lilla samplet jag sett. Men för 999. Alltså det är inte så pjåkigt det här eller? Sen får vi se då om det här företaget kan. Det viktigaste av allting. Och det är det bästa i lucka nummer 24. Vi testar att döda den här så får vi se. Oj oj. Så en fullstorlek tror jag att det här är. Och det är en, åh det kliar, solid face cleanser. Alltså en, oj det är bara en, det är en tvål. Det luktar jätte, ingenting. Det luktar jätteneutralt. Skin neutral. Älskar konceptet med hårda kakor, shampoo-kakor, allt sådär. Lite osmidigt, men tänk om vi allihopa skulle använda allting i hårda så här och vi inte fraktar över hela världen, du vet, alla vätskor som vi fraktar, vilken skillnad det skulle göra. Så jag gillar konceptet på det här. Tyvärr är jag så jävla, jag är så jävla, du vet, om jag tycker att något är jobbigt, då skiter jag i det. Om jag tycker att någonting är struligt eller kämpigt, då vet jag, bara skiter i det. Jag kan inte motivera mig själv. Men här har ni i alla fall innehållet i den här stackars kalendern som jag har dödat här nu, för att psyken är där tydligen. Vi är på döden-mode och så är jag trött också. Det här är en trevlig kalender tycker jag. Mycket handkräm, mycket kropp. Inte superstora, inte superstora storlekar. Men det är definitivt en bra kalender för att ge bort, gå på kalas i december. Skulle jag fått den här så skulle jag säkerligen ha tyckt att det här var en superfin kalender. Det är ingenting superspeciellt. Vi kan få så fina kalendrar för 999 kronor. Men det är, inte, det är absolut inte det värsta vi har sett liksom. Det finns en del kalendrar som kostar 4000 spänn som är sämre än den här. Så jag tycker definitivt inte att det är ett dåligt. Och jag har ingen aning om vad prispointer på märket är och inga såna grejer. Eftersom jag inte kan någonting utav det här märket. Men ändå glad att jag öppnade den. Och ni fick lite kaotisk öppning idag. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video.